HVTV presenteras av Invid, Intersport, Nybergs bil och Jönköpings Energi. AV71 vinner även den andra kvartsfinalen mot Västervik. Det blir 4-2 här inför ett kokande Husqvarna Garden. Jesper Kokkonen, beskriv dina känslor efter matchen. Här är väldigt skönt att vi vinner och fantastisk inramning till matchen och väldigt skönt att vi vinner. Det blev ju en match med flera olika ansikten. Första perioden mållös, vad säger du om den? Men en jämn period, mycket känslor. Sen kliver vi in i andra och vi spelar inte alls bra. De gör 2-0 och det känns väl att efter det vaknar vi till. Och sen poppas mål där, oerhört viktigt, och efter det pumpar vi bara på. Och Tommy tog några timeout efter 2-0. Vad sa ni till varandra i båset? Ja, men han var vansinnig med all rätt liksom, och vi kände också att vi spelar inte okej. Det är inte okej någonstans. Men väldigt skönt att vi lyfter oss efter det. Ja, hoppas straffmål. Det känns som att taket lyfter och att publiken bär er fram lite grann sen. Ja, men det är väldigt viktigt mål att hoppa och väldigt skönt att vi får just det läget. Och efter det så känns det som att det lossnar och vi får ut vårt spel och spela vårt spel. Och matchvinnare igen, Koko, för andra matchen i rad. Hur känns det där? Ja, men det är kul. Det är väldigt kul. Vad säger du om målet idag? Han har gjort väldigt bra jobb i sargen och få ut den till mig på fart. Från 2-1 med John, och känner att jag tar avslutet själv och skönt att det går in. Det innebar ju att 3-2 målet och sen blir det också 4-2. Inför tredje då? Vad snackar ni om inför den tredje perioden? Ja, det är väl att vi ska fortsätta spela, våga spela. Inte slav alls, sätta press på dem och spela vårt spel. Jag tycker vi spelar bra sist. 2-0 matcher till HV71. Nu åker ni till Västervik för två matcher. Koko, vad är det ni tar med er ner till Västervik på måndag? Det är spela 60 minuter. Inte få den dipp när vi får det andra. Och, våga tro på vårt spel, spela enkelt och bara måla på. Stort grattis till segern. Tack.